Idag ska vi lära oss knyta vänskapsarmband. Och jag har 3 färger här jag ska använda mig av. Och så behöver jag en tejp. Det är allt jag behöver. Jag har en sax att klippa av trådarna med. Sen kan det vara bra att ha. De här 3 ska jag göra med. Man kan ha fler. Man kan ha till och med bara 2. En blir lite väl lite. Jag tar i alla fall de här 3 garnerna. Eller garnerna, trådarna. Garnerna. Som jag har nu. Och knyter ihop i ändan här. Och jag kommer använda mig av hela nystanen. Sen kan man lämna en bit för man till exempel vill ha det här så att man sätter fast en knapp i änden eller någonting. Och sen i andra änden knyter så blir en ögla. Så att det blir lättare att få på sig armbandet. Man kan även göra det som ett halsband och ha det som ett så här, vad heter det? Pannband. Hårdekoration. Kan göra hur mycket som helst med det egentligen. Det är bara fantasin som sätter stopp för vad man kan göra. Då har jag knutit ihop kanterna. Jag tar lite tejp och tejpar fast änden i bordet. Tejpar med 2 för säkerhets skull. Så att jag slipper att det drar loss sig. Och så kommer jag få tejpa lite under tiden jag knyter armbandet. Sådär. Nu då, ska vi börja. Och som sagt, jag kommer använda hela nystanen eftersom jag inte vet hur lång jag vill göra den. Man kan bara använda en hel trådbit, klippa av. Och istället för att ha ett helt nystan. Men eftersom jag inte vet hur långt jag kommer göra mitt så låter jag rullen vara kvar. Så att jag bara kan knyta på tills jag känner att nu är det tillräckligt långt. Då har jag lagt upp dem så att alla är på varsitt håll här. Jag börjar med den längst ut till vänster, i det här fallet orange. Lägger den över den bruna. Lyfter den bruna. Petar in den orangea under så att den hamnar innanför sig själv. Drar igenom. Håller tag i den bruna och drar ner den orangea. Tills den har kommit ner till knuten. Så jag gör likadant en gång till med orange. Lägger över den bruna. Lyfter den bruna. Tar in den orange och så att den hamnar innanför sig själv. Spänner den bruna och drar ner den orange. Så nu när jag har gjort det 2 gånger så byter jag plats på den orange och den bruna. Och så ställer jag fram den röda. Gör likadant över den röda. Tar den orange över. Lyfter den röda. Tar in den orange under så den hamnar innanför sig själv. Spänner upp den röda. Och drar ner den orange. Och så gör jag likadant en gång till. Lägger över. Lyfter upp. Drar igenom. Spänner. Och drar ner. Och sen lägger jag över den orange på sidan. Sen börjar jag om från vänster. När jag har kommit med den vänstraste och gått hela vägen till höger så tar jag nästa som är längst ut till vänster. Så tar den bruna, lägger över den röda, lyfter den röda, tar in den bruna, spänner den röda och drar ner den bruna. Så gör vi det en gång till. Och ja, så här enkelt är det. Nu när jag har gjort det 2 gånger byter jag plats på den bruna och den röda. Lägger den bruna över den orange. Lyfter orange, drar igenom brun, spänner orange och drar ner brun. Och en gång till. Sen som sagt då så gör man så här tills vänskapsarmbandet är så långt som man vill ha det. Så svårare än så var det inte att knyta ett vänskapsarmband. Och som sagt, det går att ha mycket mer färger än de här 3 jag har. Och man kan göra i roliga mönster. Om man placerar ut flera färger. Eller roliga, randigt. Mönster kanske jag inte ska säga, men alltså.
mer än bara randigt att som det här då kommer var tredje gång. Och vill man ha det bredare kan man ju lägga ut samma färgkombination efter varandra två gånger. Så får ni armbandet bredare. För ju fler färger ni har, ju bredare blir armbandet. Och då ska ni få se här hur det ser ut. Här har vi början på det. Och som sagt, bara fortsätta. Och sen när ni har gjort det så långt ni vill ha det kan ni avsluta med att knyta så det blir en liten uggla i kanten. Och sen kan man sätta fast till exempel en knapp i denna änden då. För att det lättare ska gå att ta på sig det. Så det här är man superenkelt gör ett vänskapsarmband med ränder. Då har jag nu plockat den tejpen och knutit en knut i änden. Så att det är ett stopp i båda sidorna. Så den här delen där jag började ska jag nu då trä igenom en knapp. Se om jag får igenom det här smidigt. Jajamän. Och den här knappen knyter jag fast med en dubbelknut. Försöker inte knyta med själva armbandet men knyta det så nära kanten på armbandet som möjligt. Så, och en knut till. Sådär. Och sen kan jag dra åt ordentligt. Och sen kan man klippa av så den här tråden inte är riktigt så lång. Men helst inte klippa av precis innan vid så att den trasslar upp sig för lätt. Utan klipp så att det är en liten bit som sticker ut. Sen då, när vi ska göra ugglan. Nu har jag då börjat med att knyta en knut som ett stopp i kanten. Sen sätter jag in mitt lillfinger här. Och så ska jag göra en dubbelknut runt mitt lillfinger för att få ugglan. Så. Den ska vi också ha så nära som möjligt stoppet här då. Så flytta lite på den så att den kommer tätt intill. Och det här tror jag blir ganska lagom för att få igenom min knapp sen utan att det sitter för löst. Så då knyter jag till. En gång till här. Och så försöka få det så att det inte sitter på armbandet utan precis efter stoppet. Sådär. Och dra åt. Så att den ugglar. Och här kan vi också klippa av en bit ifrån så att det är lite över. Se ifall jag gjorde den för liten eller om jag kan trycka igenom knappen. Jag vill ju att det ska vara lite tajt, men kanske inte riktigt så här tajt. Se om det går. Jajamän. Sådär. Och så ska jag bara klippa av ändarna och sen är mitt armband färdigt.